ben och står med fötterna brett isär. Armarna hänger i utgångsläget löst utanför kroppen. När bollen närmar sig sträcks armarna ut och ihop. Det sista man gör innan bollkontakten är att händerna kopplas ihop med varandra. Tillslaget görs med underarmarna och med en kort och bestämd bolltouch. Konsten att lyckas med baggerslaget ligger i att kunna förflytta sig på ett bra sätt. Att få kroppen i balans och att samtidigt hitta rätt känsla i tillslaget. Viktigt är att kopplingen sker sent, precis innan tillslaget på bollen. Kom ihåg att övning ger färdighet. För att lyckas med fingerslaget formar man händerna efter bollen. Bäst är att träffa bollen med händerna ovanför pannan. Lättast är det om kroppen är rak, benen lätt böjda och att båda fötterna har kontakt med golvet. Vid bollträffen sträcker spelaren ut armarna och skjuter på lite med benen. När man tränar volleyboll lönar det sig att lägga väldigt mycket tid på fingerslag. Det finns många sätt att öva på. Nästan uteslutande underarmsurv, där under betyder att man träffar bollen lågt. När spelarna blivit äldre och tränat upp skickligheten används överarmsurv allt oftare. Tekniskt sett står man stadigt på golvet när man ska serva med den ena foten framför den andra, högerhänta med vänster fot fram. Benen är böjda, kroppen lätt framåtlutad och armen rak. Bra är att bollen träffas lågt, ungefär i knähöjd med knuten näve. Överarmsurv håller spelaren bollen högt med en hand, gör sedan ett lågt uppkast och slår till bollen snabbt med handen. För att lyckas med surv bör spelarna